I denna genomgång ska vi ha uppgiften för årets solros gav 540 solrosfrön. Hur många frön blev det i år avrundat till tiotal? Och då ser vi den gröna rutan. Slutet på den står det. Men det blev 5%. 5% färre frön än förra året. Och då ska vi jobba med förändringsfaktor. Har du glömt det här med förändringsfaktor, går du in på dallesmatte.se och kollar på genomgång. Och vi utgår alltid ifrån 100% när det gäller förändringsfaktor. Så 100%. Och sen minskade det nu med 5%, det vill säga minus 5%. Detta är lika med 95%. Och förändringsfaktor är decimaltal. Så 95% är lika med 0,95 i decimaltal. Och nu så tar vi då antal frön, 540 gånger 0,95. Och detta är lika med 513 stycken frön alltså. Men vi ska avrunda till tiotal, det vill säga vi avrundar neråt. Eftersom trean är mindre än fem. Så då får vi 510 stycken.